10. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Kinks 120. Höger 4 plus över krön. Till vänster 5 minus, lång nype 3 plus. Nype 3. 60, sen höger 4 minus, 40. Vänster 5 minus över sprätt till höger 3 plus, sten inner. Höger 3 plus. Ja, sten inner. Ja. Vänster 6 över litet krön, 100. Sen vänster 4 över krön, halv lång. 40, håll mitt över lyft. 40, kort höger 3 minus, trångt. Till vänster 4. 150. Varning, höger 5 minus, håll inner över lyft förbi L-torn. 40 till höger 3 plus. Här är höger 3 igen. Till vänster 3 minus. 50, höger 2 plus över krön, sten inner. 50, sen vänster 2 minus över krön. 40, vänster 3. 100. Vänster 4 öppnar lång nype 3 plus. Till höger 6 över krön. Vad fan, nype? Ja. Till höger 6 över krön. 40 ja. Till höger 3 plus. 60, kort vänster 5. Ja, 60, kort vänster 5. 50 till sen höger 2 plus. Här har du sen höger 2. 100. Snyggt. Höger 5 minus lång nype 4 plus över lyft. Till vänster 5 över krön, öppnar. Till vänster 4 minus. Kings 60 till vänster 4 plus. Till höger 5, 150 till höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl här. Till vänster 5. Snyggt, här. Vänster 5, 180. Höger 4 minus, 120. Vänster 4 plus, sten ytter. 60 till vänster 4 plus över sprätt. 40 till höger 3. Vänster 4 till höger 3. 60 till höger 3, nyper 2. Här är höger 3, nyper 2. Till vänster 3 plus lång, halvlång. 60, sen höger 2. Sen höger 2. 30. Vänster 3 minus. Till höger 3 minus. Vänster 4 minus. Kinks 80. Till vänster 6 till krön. 50 till höger 4 plus. Varning, sten ytter över krön. Ja. Till vänster 4 plus till höger 5 minus. 150. Det. Till vänster 4 nyper. I höger 5 över krön. Till 50, vänster 2 plus förbi vägskäl. Ja, vänster 2 plus förbi vägskäl här nere. 60, sen höger 3 minus, 80. Vänster 5 minus, 50. Litet krön till höger 4 med varning till vänster 3 smalt. Vänster 3 här. Till kort vänster 4 minus, 60. Till vänster 5 över krön till höger 4 minus, nyper. Till vänster 4 över krön, öppnar och nyper 3 plus. Till höger 3 minus över krön. Höger 3 minus här. Till vänster 5 nyper minus. 30 till höger 3 över krön. 30. Till höger 5 minus. 50 till vänster 5 minus, öppnar extra lång. 80. Kort vänster 5. 200. Kort vänster 5 här. Varning, mål till vänster 3 plus, smalt. Precis efter mål är vänster 3 plus. Så ja. Snyggt. Bra jobbat. Den tyckte jag gjorde rätt bra faktiskt. Ja, lite bättre påslag, men det var finare vad jag åkte. Ja.